kvalet på Åby-Utomalien. Landslagsdelen med utbyte av Martin Karlsson. Då gör Åby 4-3. Med 3 minuter kvar att spela. Vi ser om Linköping kan repetera. Mattias Pettersson alltså, ska han bli Åbys hjälte. Jörgen Ström, Martin Karlsson inne nu för Superliga-laget. Det vill ju säkerligen inte Linköping förlora. Och den nesa. Jörgen Ström, stannar bollen, hänger upp, ska tillbaka. Simon Kosta tror jag det. Spelar Martin Karlsson, Martin Karlsson är kommer om. Thank you.
distriktsmästare 2011. Och vi har hållit.